Mm. Hej lilla korren. Ja, det är fint, eller hur? Ja. Ja, snart får man börja jaga ekorrar. Kanske. Får akta det för mig. Fast jag vet inte varför jag skulle jaga ekorrar egentligen. Så vi är kompisar. Ha det. Well, them squirrels, they only speak Swedish around here, so that's why the Swedish wild boars, at least three of them. Oh,
Ah!